Hej på er, Bussborg här. Du, jag lovade ju för ett tag sedan en frågad Bussborg-video. Här är den. Så här kommer några av era frågor ni ställde. Det var ett tag sedan, men nu är det äntligen dags. All right, vi börjar med några frågor från Instagram här. Fille, under 603, frågar: har du gillat bussar ända sedan du var liten? Alltså, det är tyvärr ingen så här barndomsdröm det här jag sysslar med. Det hade låtit väldigt fint om jag hade kunnat säga att det här är en gammal barndomsdröm som äntligen gått i uppfyllelse. Men nej, tyvärr. SL-bussar på Instagram frågar: varför började du jobba som busschaufför? Jag tror att jag har svarat på den här frågan innan, men det var ju så att jag jobbade som ungdomsledare i en församling. Och det var jätteroligt på alla sätt och vis. Men jag behövde lite mer struktur. Jag är inte så bra på självdisciplin. Så kan man ju säga. Och där var det väldigt mycket frihet under ansvar och sådär. Och det är jag ganska dålig på. Jag började fundera på om man vill jobba med något annat kanske. Ja, jag fick den här idén helt enkelt. Och insåg att nej, men det där ser ju kul ut. När jag satt jämte liksom på bussen. Ja, så blev det sådär. Sen frågade han också hur många bussar det finns i depån där jag jobbar. Vi fick in 3 nya bussar nu i höstas. Så nu är vi nog närmare 100 bussar inne på plan. Så det börjar ticka på. Jag tror att de har plats för 150 totalt i depån som vi har. Vilka är din favoritbusslinje? Bussar är bäst. Ja, alltså det är lite svårt att säga en favorit alltså, för att alla har lite olika karaktär och liksom sin egna charm sådär. Men om jag skulle välja några stadslinjer så skulle jag nog välja 1:an. Framförallt 1:an då, för att det är så mycket action på den. Det händer ju massa. Det är en lång linje. Jag har pratat massa gånger om linje 1 i Linköping. Men det är den högst belastade linjen i stan. Det är massa folk och det är en ganska lång linje som går genom många stadsdelar. Och det är ofta tajt om tid och det är liksom så här, va? Och jag gillar den problemlösning och liksom när det är lite action, va? Det gillar jag. Och sen ute på landet finns framförallt väldigt många fina, vackra linjer. Har vi 525, 506, 509, 555 till Haraldsbo. Alltså det finns jättemånga fina där det, man får verkligen komma ut liksom på landet och det är lite kringelikrokiga vägar så här. Och särskilt nu så här på våren då, när det börjar spira och träden börjar knoppas och det börjar röra sig lite vilt på vägen och så. Det tycker jag är spännande. Tina_85 frågar: vilken är den tråkigaste linjen att köra? Jag skulle säga en, kanske jag skulle säga 513. Det är en landsortslinje, väldigt lång från Linköping till Kimsta. Väldigt rak också. Det händer liksom inte så mycket längs med vägen och så. Nästan ingen folk. Det är trist. Vad är det roligaste som hänt under en resa? Ja, det var en dag i somras. En som följde mig på Instagram och på Twitter som frågade om han och hans barn kunde få hänga med en sväng någon dag sådär. Och dessutom så blev det av en dag så drog vi iväg på en landsortslinje. De satt bredvid och liksom var ganska förväntansfulla, ett bra ord. Men sen när vi kom fram till ändå platsen i Brorsin, då fick de sätta sig i förarstolen och åka upp och ner i stolen och vrida på ratten och trycka på knappar och öppna dörrarna och sådär. Det tyckte de var jätteroligt och det tyckte jag var svinkul alltså. Ja, de hade en höjden avverk eller så. Buss-Johan frågar: vad tycker du mest om för märke på bussar? Alltså jag har inte kört, jag har inte så lång erfarenhet, jag har inte så många. Jag har kört 3 märken, jag har kört Volvo, MAN och Solaris. Vi har MAN eller MAN och Solaris. Alltså MANarna är sköna, särskilt de nya. När de funkar så är de jättebekväma och behagliga. Solarisarna, jättetygga och står igen nu. Har vi ofta på landsorten, lite högre markfrigång och sådär. Och känns väldigt trygga. Känns jättesäkert att åka dem. Det är lite elfel och sådär, så de är inte heller helt perfekta, men annars jag har inte förkärlek för Volvo, tror jag. Jag fick köra några veckor i Norrköping förra året,
gamla vagnar, 12 år gamla, 04, som gick som klockor alltså. Väldigt, känns väldigt lojal och pålitliga. Pendlar med kustpilen på Instagram frågar, hur många resenärer har du på en vanlig arbetsdag? Och jag har faktiskt skaffat en sån här. En liten klick. Så jag har faktiskt räknat. För din skull ska du veta. Så över kanske 2-3 veckor har jag räknat nu. Och jag hamnar på ett snitt på ungefär 300 pers per dag. Det känns häftigt att köra att så många ansvarar jag för under en dag. Att de kommer från punkt A till punkt B. Det är ganska coolt. Brukar ligga på åtminstone 150 pers. Lite beroende på tid och linjer och sväl. Men av något pass har jag haft liksom närmare 600. Och det finns säkert dagar där jag kan få ännu fler. Så men det känns, det var kul att fråga. Det var kul att ta reda på det. Vad har vi mer? Johan Ek på Instagram frågar, om du hade fått köra en buss vart du vill och med vem du vill, vart hade den resan gått? Och vem hade du tagit med dig? Jag fick klura på den här lite tag. Men så kom jag att tänka på skjutsgruppen. Det är som en samåkningsorganisation. Så att man kan lägga upp på deras hemsida eller på deras Facebook-sida. Att nu åker jag från Linköping till Norrköping. Någon som vill hänga med. Så jag fick en idé. Man skulle hyra en buss. Åka från Treriksröset ner till Smygehuk. Och lägga ut hela rutten på skjutsgruppen. Och så får vem som helst hoppa på. Och se vad som händer och vart man hamnar. Det tycker jag hade varit en kul grej. Attetorp frågar, är det busschauffören som ställer bussen vid dagens slut? Hos oss är det inte det. Vi är ganska stor depå, så då har vi en tvätthall. Då har vi tvättare då som ser till att tvätta. I princip alla bussar varje natt går in genom tvätten. Så de ser till så att bussen i Linköping är ren och fina. Stor eloge till dem. Det finns mindre bussbolag som inte har råd att anställa särskilda tvätter, och då är det busschauffören. Filip.silver på Instagram frågar, vilken tid måste man gå upp? Tidigaste jag behöver gå upp är pass som börjar ungefär 4:15 på morgonen. Då går jag upp klockan 3 mitt i natten. Sen finns det också pass som slutar typ 4:10 liksom. När man kör nattbuss liksom. Så det varierar ju väldigt, man får ju vara lite flexibel. McDracer frågar, favoritresenär? Den är också lite knepig, för det är svårt i regel att generalisera över vissa liksom resenärstyper så, men visst, alltså, jag menar, jag kan inte riktigt säga att det är svårt att säga att jag gillar de här typen av resenärerna men inte de här. För att man får hela, i det här jobbet så får man hela tiden sina fördomar krossade. Det tycker jag är jättekul. Peter Ylander frågar på Facebook, vilka situationer har du inte stött på som du skulle vilja ha erfarenhet av att ha stött på? Jättebra fråga. Jag fick tänka på den en del. Jag skulle säga, det låter kanske lite hemskt, men jag skulle vilja vara med om en olycka. Inget allvarligt, inget liksom där någon blir skadad eller sådär. Jag skulle bara vilja ha erfarenheten av att hur reagerar jag i en sån situation? Hur skulle jag hantera det som uppkommer? Liksom? Hur handlingskraftig är jag? Bara för att lära mig det om mig själv tror jag hade varit jättenyttigt. Och Anton Forsberg slutligen skriver på Facebook, blir man inte trött i huvudet av att köra buss hela dagen? Ibland, jo. Men generellt så går tiden så himla fort. Tiden går jättefort för att man kör massa olika linjer, det är olika rutter och massa folk. Alltså den omväxlingen gör att man blir sådär trött på det. Sen självklart kan man få ont i huvudet och må dåligt liksom sådär, va? Men nej, det funkar ganska bra. Det var det. Tack för era frågor. Jättekul att höra från er. Får ni ha en fortsatt skön dag. Så syns vi. Hej på er.